21. Ja, kom igen nu. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Start 120. Vänster 3 minus. Dike ytter. 80. Vänster 5 över krön. 150. Och höger 2. Nyper minus. Lång. 10. Till vänster 5 minus. Lång. Upp till höger 4 plus över krön förbi vägskäl, pass upp dike ytter, ner 100, vänster 5 till höger 5 plus över litet krön 60, höger 5, 80 och öppen vänster 1 plus i vägskäl här, 80, höger 5 minus över krön till vänster 5, 80, vänster 5 minus över krön förbi lada upp 120. Litet krön och höger 5 minus. Upp till höger 5 över litet krön 30 och vänster 3. Kinks 150. Pass upp höger 6 över krön sten inner till pass upp öppen vänster 1 över krön i vägskäl. Ner 80. Litet krön och vänster 2 minus. 80. Och öppen höger 1, 60. Öppen höger 1 där, 60. Vänster 5 minus över krön. Till höger 6. Och vänster 6 smalt och höger 4 plus över lyft. Till vänster 4 plus nyper över krön förbi lada. Till höger 3 över krön till öppen höger 1. Öppen höger 1. Till hårnål vänster i vägskäl. Hårnål vänster i vägskäl. 60. Vänster 5 minus. Förbi hus. 120. Vänster 5 ner över krön 180. Vänster 4. 50 över krön. Och vänster 3 plus nyper något över litet krön och öppnar 60. Höger 5 pass upp nyper 3 sten inner. Upp till nyper han 3. Upp till lyft 40. Höger 5 över krön till vänster 5 minus över krön till höger 4 plus. Till vänster 4 minus till sen höger 4 minus 80. Höger 4. Höger 4 där. Till höger 5 minus. Pass upp över lyft. 100. Vänster 2 plus. Sten inner nyper. 200. Pass upp. Lyft. Upp 40. Och höger 4 plus. Pass upp till öppen vänster 1 efter lada. Öppen vänster 1 efter lada. Till höger 4, 50. Vänster 6 över krön, nyper 4. Ner över krön och öppnar förbi vägskäl. 40 och vänster 4 plus, pass upp trångt. Och höger 4 minus. Till vänster 6, 80. Höger 4, 60. Och höger 2 plus i vägskäl. Och vänster 5 över krön förbi lada. Till krön och ner omgående höger 4 minus 60. Höger 4 plus smalt och öppen vänster 1. 120. Trippelvarning. Krön 60 och höger 5 nyper 1. Genom trång viadukt. Pass det här nu då. Nyper 1 genom trång viadukt. 60. Höger 2. 60. Och öppen vänster 1 plus som nyper. Till höger 3 minus. Öppnar sten inner. Till vänster 4 plus över krön sten inner.
Till höger 5, 40 och vänster 4, sten inner 100. Höger 4, upp 40 och vänster 4 plus. Upp 50, krön 30 och vänster 4 minus över krön 50 och höger 5 minus till krön 30 och vänster 5 minus till höger 4. Till vänster 5, höger 4 är till vänster 5, till lyft 40 och vänster 6, till höger 5, pass upp vänster 2 plus, höger 5 och pass upp vänster 2 plus, 100. Höger 6 över krön 60 och vänster 3 minus, sten inner 40 och pass upp kort höger 2 minus över krön. Kort höger 2 minus över krön. Till hornhåll höger i vägskäl. Till vänster 4 över krön, lada ytter 80 och höger 6 300. Krön 60 och kort vänster 2 minus bakom lada. Till pass upp höger 1 och öppen vänster 1 i vägskäl. Sten inner. Nu lugnar vi ner oss lite. Till. Förbannat. Det är jävla Baltus som spöker. Ja. Till höger 5, nyper 2 här. 50, nyper han 2, 50 och höger 4. Till vänster 4 över krön 80. Krön förbi lada 60. Och kort vänster 2. Kort vänster 2 där. Till höger 2 plus 60. Vänster 5. Och höger 4 förbi lada dåligt 80. Pass upp sprätt i vänster 2 öppnar. Sprätt i vänster 2 öppnar. 60. Höger 4 plus. Och krön och höger 2 minus. Sten inner. 60 och vänster 3. Vänster 3. 40 och vänster 2 plus. Pass upp smal. 2 plus smalt till höger 2 minus. Höger 2 minus. Till vänster 4 över krön. 30 och vänster 1 i vägskäl. Och höger 4 plus 120. Pass upp, lyft och vänster 3 som nyper 50. Höger 4 minus, smalt öppnar 150. Lyft 200. Lyft 200 där. Och vänster 4 halvlång. Vänster 4 halvlång. Sitter jag fast med 2 eller? Ja. Krön 300 över krön och förbi vägskäl. Och vänster 6 över litet krön har du där. Till höger 6. 80 och vänster 5. Krön 60 och höger 4 plus. Till vänster 3 minus. Vänster 3 minus. Till krön i höger 5, till vänster 5 plus över krön 100, mål 100. Ja, ah, det var synd det där du. Ja, jävla otur. Ja. Ja, ja, fan. Ja, ja, det är som det. Jag var fan inte höll fullt alltså. Nej. Men jävlar vad det sladdade och hade sig då. Ja, men det är ju det är fokusen jag har det. Eller, ja. Eller skulle ha haft. Ja. Nej, jävla äckligt då. Ja, det var äckligt. Det skulle ju fan inte vara hand. Nej. Fy fan vad äckligt det var. Mm, det var riktigt obehagligt faktiskt. Ja, det var... Det är långt till TK nu. Ja. Vad hade nummer 40? Det vet jag faktiskt inte. Nej.